Ja, men tja, välkommen till Hjälby kök, Sven här. Idag är det chokladbollens dag och den ska vi fira. Precis, den här lilla rackan ska vi fira. En chokladboll. Ja, det är då med täckt med chokladtäcke och kokos. En del vill ha pärlsocker, jag vill ha kokos. Och jag tycker man inte behöver baka dem. De är så enkla att gå och köpa. Så jag gick ner till ICA och köpte då en sexpack. Ja, det är den här som jag vill åt nu. Det här är nog en av de godare bakverken. Ja, det enklaste grejerna som jag tycker är jättegoda. Och en god kopp kaffe till. Hur firar ni den här dagen? Står ni och rullar egna? Eller gör ni som jag, kutar ner till butiken och köper ett gäng? Det är upp till var och en. Jag tyckte det var enklast att göra så här. Så tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas att inspirera er. Var med och fira chokladbollens dag. Så ses vi i nästa klipp från Ade. Tja!